Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny kalenderöppning. Idag ska vi öppna Glossybox adventskalender. Och holy shit vad ni har tjatat om denna. Det måste vara efter Indie Beautys adventskalender i år den mest tjatade kalendern. Hundratals har frågat varje dag och jag är så taggad. Jag har fått den här från Glossybox och jag har också fått en extra till en utav er. Så att jag kommer att tävla ut en Glossybox adventskalender i den här videon. Och det betyder såklart, så roligt, att det är väldigt enkelt att delta. Det enda ni behöver göra är att följa reglerna nere i min beskrivning. Och det är väldigt, väldigt simpelt. De flesta grejerna som att du redan följer mig och så, vet, det har du redan checkat av, hoppas jag. Så nu tycker jag att vi hoppar den här. Jag brukar tycka att Glossybox adventskalender är väldigt, väldigt bra. Det har varierat lite grann genom åren, men generellt väldigt, väldigt bra. Och jag har höga förväntningar på den här. Den är sjukt fin i år. Jag har inte sett några spoilers överhuvudtaget på den här. Det brukar typ inte gå, men jag tror inte att Glossybox har spoilat den så mycket själv i år liksom. Vi ska se om jag kan vika bak den. Så att jag tror att det är därför som jag har varit lite benådad. Sen brukar folk vara så jävla arga för att den är annorlunda mot typ den brittiska och så. Ni får inte glömma bort att det är olika bolag. Även om det heter samma sak så är det liksom olika bolag med olika liksom budgetar och pengar och allting. Så att det går absolut inte att jämföra den brittiska och den svenska och så. Även om man jättegärna skulle vilja det. Så don't be sad guys. Nu ska vi öppna Glossybox adventskalender. Jag har en reklamlänk till den här. Den är länkad nere i beskrivningen om det är så att ni är sugna på att köpa den. Den brukar som sagt vara bra, den brukar sälja slut ganska fort. Så än så länge så tror jag bara att det är förköp på den. Men oavsett så brukar den sälja slut ganska fort när den väl släpps. Nu öppnar vi lucka nummer 1 i adventskalendern. Vi börjar med något jättekul. Vad älskar jag att få? Och jag älskar att de här är lite mindre, alltså kartongen i sig är ganska sturdy. Men den här är lite så här så att den inte är så jävla tung. En del kalendrar är vansinnigt tunga. Jag stoppar den in och ut. Men det här är i alla fall Sol de Janeiro, deras Bam Bam Cream. Jag vet inte hur många såna här jag brukar få varje år. Men det gör mig nada. För det här är en så trevlig kräm. Luktar helt fantastisk. Älskar. Det här är verkligen, men gud. Fan, den här var svår att skruva på den så. Den är bara 25 ml så den här är inte jättestor. Men om ni någon gång har varit lite sugen på att liksom testa den och så, vilket ni borde ha varit, because it's amazing. Så jättekul. Väldigt bra. Lucka nummer 2. Nagellack har vi. Lucka nummer 2. Det är ifrån Nails Inc. Incredible. Be your incredible self with Nails Inc. Och det är en fullstorlek röd rosa skulle jag säga. Den heter Saint James. Jättefin, jag tror inte att jag har testat. Jag vet inte. Jag tror inte att jag har testat någonting ifrån Nails Inc. Jag går ju och gör mina naglar på salong. Förresten, har ni sett mina fina fingrar då? Stained. Tips, vissa badbomber ifrån Lush behöver ni inte röra med fingrarna. Det är väldigt, jag har skrubbat sönder mina fingrar då för att det här lila ska försvinna. Men ja, jag har inte testat, så I don't know. Men alltid kul med en fullstorlek nail polish. Vad har vi här då? Ifrån Gosh Copenhagen. Älskar när vi får sminkprodukter. Glossybox brukar vara väldigt duktiga på det. Det här är Gosh Copenhagen som är ett som ni hör på namnet Copenhagen, danskt sminkmärke. Det är deras effect powder i 001 satin. Den här ska jag nog absolut spara faktiskt. Jag gillar Gosh väldigt mycket. Det är inte så stort här, men det är väldigt stort i Storbritannien tänkte jag säga. Det kanske också är det, vet jag inte. Men i Danmark såklart. Den ser skitfin ut. Den där ska definitivt få vara med i en. Åh, jag har inte stängt av ljudet på min telefon. Åh, nu har jag satt ett fult skal på min fina lilla telefon. Så jävla ledsen. Nu har jag tryckt på större i. Skitfint i alla fall. Litet powder. Den ska definitivt få vara med i en testare smink från de svenska länderna. Okej, stopp. Vad är livet? Jo, cleansing balms är livet. Alltså, oljerengöringar i balmform som tar bort all typ av smink, solskydd. Det här är en av de bästa. Det här är ifrån K-beauty-märket Vanilla Co. Det är deras Clinic Zero. Jag har använt den här på riktigt sedan jag startade min kanal typ. Det finns en video när jag haulade den här för första gången.
Alltså har vi snackat typ 6 år sedan. Och den här är så jävla bra, jag använder den fortfarande. Det är ganska nyligen den kom typ till Sverige eller vad man ska säga. Så att den finns på en svensk webbshop. Jag har beställt den ifrån YesStyle och lite så. Och jag har ingen resestorlek i den här, så det blir ju fan perfekt att fylla över i. Jag älskar den här. Den gula, alltså de har flera färger på cleansingbabet. Det här är liksom originalet som är rosa. Åh, nu känner ni kanske igen den. Och de luktar ganska starkt, men min favorit är i alla fall den gula numera som heter, ja, jag vet inte. Men det är väldigt lite skillnad på dem. Jag tycker att de gör i princip samma sak allihopa. Jag har testat alla utom den blåa, den har jag inte kommit till än. Jag tycker jättemycket om dem allihopa. Jag vet inte vad mer vad jag skulle säga, det spelar ingen roll. Sjukt bra, väldigt dryg, ta bort allt smink. Så glad att den är med här i my lord. Lucka nummer 5. Ifrån märket, det här märket har alltså dykt upp i flera kalendrar i år. Och jag har fortfarande inte tagit mig tiden till att googla det. Men alltså jag har sparat alla typ som är från det här märket. Det här är från Earth Harbor. Och det är ett replenishing body serum. A body serum. That's exciting. Nej men det här har fan dykt upp till många kalender. Oj vad snygg. Oh, de är så jävla snygga flaskorna. Skitslika, allting. Mm-mm. Body serum alltså. Mm, det luktar gott. Okej, okay, so exciting. Body serum, full storlek. I love that for us. Okej, okay, än så länge 5 luckor in. Jag gillar alla 5 luckorna, mycket bra. Det här båda mycket gott för Glossy Box. Oh! Glossy Box vet hur man skärmar magasin i år. Pop, pop. Alltså vi har fått en full storlek av LO Cosmetics nya setting spray. Det här är long lasting setting spray. De har släppt 2 stycken, en som är mer återfuktad och en som är så här, du vet, Urban Decay All Nighter, Don't Move, Will Spit on Your Face and Will Be Fine kind of vibe. Lovely. Lovely. Alltså eller så kan setting sprayerna från LO Cosmetics. Ni vet att Urban Decay All Nighter är min absoluta favorit. Det tänker inte jag hymla med, men de här är sjukt bra. Alltså sjukt bra. Och en jävla full size. Ja, kommer jag absolut 100% att spara. Jag har en sån här igång, använder den väldigt ofta. Jag älskar den, okej, okay, älskar den här kalendern hittills. Åh, tänk om den fortsätter så här bra hela vägen. Då är det fan en lyckans dag hörni. Lucka nummer 7. Åh, fan alltså. Man kan inte gilla allting. Det här är från Balance Me, som egentligen är ett märke som jag tycker om. Men jag gillar inte formatet på den här bara. Det här är en face oil med en roller. Jag har sett den här förut, jag har fått den i en annan kalender. Jag kommer inte ihåg vilken det var nu. Och tanken är att man ska liksom rolla det på ansiktet. Och jag bara känner, jag vill fan inte rolla oljan på mitt ansikte. Eller vill ni det? Det kanske man vill. Jag kanske bara knäpp. Det är i alla fall Radiance Face Oil, 10 mil ifrån Balance Me. Jag gillar produktkategorin. Jag gillar Balance Me, allt så. Jag bara fattar inte varför det är en roller på den. Det är inte en parfym liksom. Nej, jag vet inte. Lucka nummer 8. Åh, vi har smink ifrån Seate. Jag har undrat den här länge. Vi brukar få Seate ganska mycket i Glossy Box. Vad säljs det ens i Sverige? De gånger jag har beställt så är det typ från Beauty Bay eller så. Åh, vi har fått en Illuminating Balash. My goodness. My goodness, hörni. Mycket bra. Okej. Okay. Är du fin idag? Kom igen, vad fin. Den är fin! Det är som en marble blush. Åh, jag fick lite på snoken. Okej. Okay. I'm keeping you. Bitch. Jag är feisty idag hörni. Det är fredag. I am feisty. Woo! Tjoho! Det var någon som frågade mig häromdagen om jag brukar dricka mycket vin innan jag öppnade adventskalendern. Jag kan berätta att jag inte druckit en droppe alkohol på någon utav inspelningarna på den här kalendersäsongen. Så jag bara är sån här. I lucka nummer 9. Åh, ifrån Dr. Babour. Det är inte ovanligt att vi får ampuller, men det är
1. Vi har fått väldigt få i år. 2. Väldigt ovanligt att vi får ett helt paket. Det här är fullsize paket. Det här är alltså en veckas ampuller. Alltså 7 stycken. Man behöver inte använda dem dagligen om man inte vill. Och ampuller, för er som inte vet det, är då en sån här liten glasfajl. Så knäcker man av toppen. Och så är det ett serum där i, eller en ampull då. Och det är oftast väldigt aktiva. Och alltså, som gör väldigt mycket för huden. Och antingen gör man det som en... som en kur inför någonting. Alltså 7 dagar i rad inför typ sitt, jag vet inte, bröllop. Eller se till att ni har testat dem innan också, så att ni inte får någon allergisk reaktion eller så. Ja men typ för sitt bröllop eller något sånt. Eller för typ resor eller vad det nu är, för att förbereda huden mycket. Eller så kan man sprida ut dem. En del kör varannan dag, en del kör en gång i veckan. Alltså du vet så. Och det är som sagt väldigt aktiva ofta serum, väldigt potenta serum liksom. Och det här är deras beta-glukan-variant. Och det står att det är hyaluronic acid och att det är calming och strengthening. Så jag gissar att de här är väldigt, de ska hjälpa att ta bort rodnad, irritation, lugna huden, låter svinbra. De här, I like it. Jag gillar ampullar från Babor supermycket. Men som sagt, det brukar få en, eller två, eller tre. Och det är lite så här, jag vill ha det full impact. If I'm not try that. Så det är kul att du har listat på det. Är det 10? Nej. Jo det är det, inte 11. Ifrån märket We Are Paradox. Så har vi fått en fullstorlek. Eller jag tror att det är en fullstorlek. Det kanske inte är det, I don't know. Moisture Express Hair Mask med Argan Oil for Supreme Hydration. Man behöver bara låta den sitta. Man lägger i håret, låter den sitta en minut och, eller så länge man vill, och sköljer sedan ut. Jag kan inte super mycket om ingredienser i hårvård, alltså så. Men det ser ju nice ut av det lilla, oj, av det lilla som jag kan vara för sparka det på er igen. Hur mår ni? Hallå? Bra. Mm, kul! Hårmask i alla fall. Den här kalendern, oj oj. I lucka nummer 11 så har vi ifrån L'Occitane, som är ett franskt märke. De kalendrarna kommer. Jag har tänkt inte öppna dem i år för att jag tycker att de är lite tråkiga. De är alltid samma skit. Men de är också alltid väldigt fina. Och ni sa att, jo men vi vill se dem. Så jag har beställt dem. Men det brukar vara lite lång leveranstid där jag har köpt dem. Så ni får vänta lite på dem. Men de kommer. Det här är i alla fall L'Occitane's Cherry Blossom handkräm. Supertrevlig handkräm som sjunker in väldigt eller väldigt fort. Men också är väldigt rik. Och den doftar körsbärsblomma. Supergoda. Mycket bra. Jag gillar handkrämer. Mycket värt. 12. Åh, en till full storlek. My goodness, Glossybox skämmer bort oss i år. Det här är från Skin Chemist London, deras Pure Collagen 5% Biface Serum. Den ska brighten, hydrate och smooth. Suitable for all skin types. Jag ska bryta mig in i den här lilla busen, för eftersom det står Biface, jag vet inte om man säger så, men är det då en som man får skaka? Det är det, ser ni? Det är en sån, jag tror att ni ser, man får liksom skaka ihop produkten. Gud vad snygg den var, wow. Collins, okej. Okay. Fullstorlek serum, I like that for us. Är det 14? Nej, det är 13. I 13, oh! Ifrån Benefit, woo! Så har vi fått deras nya Love Tint. Det är en Red Tint Lip och Cheek Stain i fullstorlek, de här är nya. Den här är full storlek, jag har inte ens testat de här. En stain är ju alltså en produkt som du lägger på. Och sen kan man torka bort överflödet eller låta överflödet försvinna. Och så blir det en stain som liksom inte försvinner först du torkar bort den med olja. Går att använda både på kinderna, läpparna, ögonen. I'ma keep that. That's for me. Exciting. Kul med en så pass ny produkt. Den här är som sagt ny. Ifrån, om jag inte sa det förresten, den är ny hörni. Lucka nummer 14. Oh! Ifrån Lottie London så har vi fått deras Ready Set Setting Powder. Och Lottie London är också ett sånt där väldigt prisvärt märke ifrån Storbritannien. Den ser fan jam packed ut alltså. Det är 5 gram i den här. Bra storlek. Tycker jättemycket om, jättemycket från Lottie London. Jag har inte testat deras puder. Så det blir också definitivt a keep for me. Kul! Alltså gud! Glossybox, är det någon lucka som jag inte har varit supertaggad på? Ja, det skulle vara den där oljan då. Och det har bara med applikatorn att göra. Nej, nu är det på att fuska.
15. Den är jättefin alltså i år. Oh! Ifrån Clarence. Det är faktiskt från My Clarence som är deras typ. Jag tar friheten att säga att det är typ deras ungdomslinje. Alltså det är typ deras lite mer teen-linje. Det betyder inte att man inte kan använda det när man är äldre. Men jag tror att det marknadsförs så, om inte jag missförstår mig. Det här är deras Healthy Glow Tinted Jelly Cream. Jag har inte testat, men alltså det måste jag göra. Jävlar! Glossy box, vad det här är roligt. Exciting. 15 mil, så en halvstorlek ungefär då. Exciting. Glossy box. Vad har vi här då? Okej. Nu, vad är det för dag idag? Det är fredag. Ni kommer få den här videon idag. Jag gjorde ett samarbete igår på min Instagram. Med ett märke som jag visar här. Art Deco. Och är det någonting, jag pratade om vad jag älskade i den videon mest av allt ifrån, det är alltså på Instagram från Art Deco, och det är den här mascaran. Så att jag är så glad för alla som kommer få chansen att testa den här. Det gör mig så jävla glad. Jag sitter och funderar på vart jag har lagt den någonstans. Den borde ligga framför, för jag har använt den liksom hela veckan. Det här är i alla fall en utav de mest en av de bästa mascarorna i prisklassen, punkt. Och som sagt, det får ni ju ta lite som reklam då, för att jag gjorde ju ett betalt reklamsamarbete för dem igår. Så det är bara så att ni vet om det. Men den här är så jävla bra, jag älskar den. Den smetar inte, den lägger sig jättefint, den gör jättemycket för mina fransar. Jag tycker jättemycket om den. Så jag blir jätteglad att ni får chansen att testa en så här bra mascara. Lovely, 100% en keep. For moi. Åh, Art Deco 17. I 17 så har vi, vad har vi? Ja, ifrån Kores. Det är ett grekiskt märke, va? Jag tror att det är grek. Och det är deras Night Brightening Sleeping Facial med vitamin C. Har inte testat. Jag har inte testat så jättemycket från Kores. Åh, vad gott den luktade. Men skulle definitivt kunna tänka mig att göra det. Så det var ändå roligt. Super facial. Super, super. 19, 18. I 18 så har vi, ifrån ett märke som heter Bara Balance, deras Brave New Hair Leave-In Scalp Tonic. Okej, är det någonting när det kommer till hårvård som jag verkligen tycker om, så är det ju att testa skalpprodukter, för jag har ganska mycket problem med min skalp. Och någonting som jag tror att många saknar i sitt i sin rutin och inte vet vad de ska göra åt. Skalpen är ju liksom där håret kommer ifrån, obvi, och mår den bra så kommer ditt hår att må bättre. Det är bara så. Det står att det är en lightweight scalp tonic formulated to soothe and moisturize while balancing the scalp. Okej. Okay. I loved it. I 19 så har vi från Kueshi Naturals deras wintery body. Ser ni, jag börjar lära mig nu hur man plockar upp saker. Det här är deras wintery body scrub med sweet scent med vanilj. Ha, it's a keep for me då. Ja, här kan vi ta plomberingen på. När skulle jag inte bort om jag så fan fick. Jag vet inte. Åh, jävla vad gott den luktar. Okej, nu ska det skrubbas. Jag älskar vanilj. Allting som har med vanilj att göra. Holy shit alltså, den här kalendern hörni. Den här kalendern. Jävla glossybox. You did this, jag fattar varför ni har väntat. Jag gör verkligen det. 20. Jag är lite chockad just nu. Här har vi en penna från ett märke som jag inte känner igen, som heter On Color. Kan det vara så? Vänta, fan. Stoppa in den då. Kan det vara det? On Color Brow to Go Eyebrow Pencil är det till och med. Jag älskar ju inte när det är brynpennor i kalendrar, men det är inte det värsta som kan finnas. Dock skulle jag säga att det här är nog en väldigt bra färg för mig just, och väldigt bra färg för många. Jag har en ganska, jag har den vanligaste färgen på det mesta. Nu ser det ut som att jag har ganska mörkt hår för att jag har uppsatt så mycket utväxt, men jag har ju allting ganska ljust. Så, ja, brynen är ju min naturliga färg, men they are what they are. Gud vad roligt, okej. Okay. 21, nu är den här nere. Jag vet inte varför den här intrigar mig så mycket. Okej, det var kitmask. Från AHC. Det är alla ett med lille Clarence. Han vill åka iväg på fest. Det här är väl ett K-beauty-märke skulle jag säga. Det här är AHC Natural Essential Mask. Aqua Nourishing for Dry and Rough Skin. Jävlar vilken söt förpackning.
Okej, okay, I like that a lot. Låt den där sitta åt det där hållet nu när det inte är så många kvar. 22. Ah, från Dr. Botanicals. Det har vi inte sett heller så mycket. Vissa år ser vi det jättemycket i kalendrarna och vissa inte. Det här är deras Superfood All-in-One Rescue Butter med lemon. Det är ett multi-use balm. Man kan använda den både som en moisturizer, till exempel både i ansiktet eller på kroppen, elbows, lips, heels. Vill du veta hur mycket den luktar? Ingenting med plomberingen, det behöver inte betyda att det är jävla dritt, bara att det är en bra plombering, men ja, multi-use balm alltså. Not too shabby, hörni. I lucka nummer 23, woo, så har vi fått ett läppstift skulle jag tro. Det är från, eller är det inte det? Lip Power Natural Matte Liquid Lipstick ifrån Josefin. Det här har vi fått från tidigare, kanske förra året i Glossy Box. Oj vad fin. Det är en djup röd som heter, oj vilket svårt ord, eller namn, förlåt. Det är T-I-P-H-A-I-N-E. Tiffain. Jag vet inte hur man säger det. Svinfint i alla fall, röd läppstift. Jag har inget problem med när det kommer lite rött. Det är ändå en adventskalender. Det får bara inte vara för överdrivet. Jag pratar om det igen, ISL. Okej. 24. Oh my goodness. Nu är de två sista. Jag undrar vad som är här i. Vi måste få en palett. Vi får alltid en palett i Glossybox. Sån här. Här har vi i alla fall flera saker. Okej. Vi har fått två saker, eller tekniskt sett en massa saker i lucka nummer julafton. Och det första är att vi har fått ett helt borstsätt. Jag måste ta upp de här i. Jag måste se hur de ser ut. De ser jättefina ut. Det här är alltså ifrån ett märke som heter, vad fan heter du då? Luvia Cosmetics. Vi har fått två stycken perfekta blending brushes. En platt, en snedskuren blending brush. Vi har fått en fluffig till ansiktet och en till blending brush. Det här är typ ett perfekt kit. Alltså, perfekt kit. De känns jättebra, känns väldigt lyxiga. En del penslar som kan vara med lite så här ibland, förlåt Glossy Box, kan vara lite billiga ibland. Men alltså wow, vi har alltså fått ett helt borstkit. Det här är typ allting. Ta den här och en svamp så har du typ allting som du behöver till ett ansikte. Men det här var ju bara halva luckan. För den andra halvan är ju just en ögonskuggspalett. Det står Luvia Cosmetics Eyeshadow Palette. 100% vegan high performance pigmentering. Det verkar vara ett tyskt märke. För att det står Germany på baksidan. Och tror det eller ej, men jag är ganska bra på engelska. Och jag tror att Germany är Tyskland. Oj, det var en trio. Men alltså jättesöt. Verkligen jättesöt. Det är tre stycken skimriga skuggor. Skulle säkert funka jättebra som highlighter också. Okej, men alltså det här och ögonskuggs. Jag kan inte fatta att vi får det här. Och ett helt kit penslar. Det är så jävla bra hörni. Alltså det är så jävla bra. Nu ska vi se vad vi får den sista då. Nu kommer det vara något jättedåligt där. För att vi fick en så bra i 24. Nej! Okej, jag tar tillbaka allting. Den här har jag testat och den är jättebra. Det här är en fullstorlek ifrån Antonio Axu som är ett svenskt hårvårdsmärke. Det är deras Hair Couture Anti-Frizz Repair Cream. Det är helt enkelt ett leave-in-balsam kan man väl säga. Som man kan använda varje dag för att mjuka upp håret. Det är också jätte, jag har sett att det är flera som luktar så gott, som gillar den här, som har ett lockigt hår som man kan scruncha in och så. Tycker jättemycket om, har använt upp ja, i alla fall en tub, kanske mer. Den är supertrevlig. Okej, okay. Glossy Box får 100% ett godkännande i år. Det är ingen snack om saken. Jag tycker jättemycket om den. Punkt slut, jag vet inte vad mer jag ska säga. Är det en av de absolut bästa? Nej, det tycker jag inte. Men är den jättebra? Absolut. Det här måste ju vara en av de bättre som Glossy Box har haft. Jag menar, om man bara tar de sakerna som jag redan vet att jag tycker om. Alltså älskar. Setting spray från LO Cosmetics. Mascaran från Art Deco. Lilla Balmet här. Oj, oj, slängde jag ner mer saker. Lilla Balmet från Vanilla Co. Och ja, vi kan väl ta typ penslarna. Alltså här har du ju typ
värdet på kalendern, vad den kostar att köpa. Och allt annat är bara bonus. Och det är en hell of a bra bonus alltså. Svinigt bra bonus faktiskt, om jag får säga det själv. Fan, jag gillar den här mycket. Jag tror inte att jag tycker, förra året, den var bra förra året, eller jag minns fan inte. Men den är fan bra. Skitbra jobbat Glossybox, jag blir skitglad. Tack för att ni kikade på dagens video. Glöm inte bort att tävla om din sån här, och nu är jag jätteglad att jag fick en extra också. Men, skitglad. Glöm inte bort att tävla i beskrivningen som sagt. Glöm inte bort att prenumerera, hela den där grejen. Så syns vi igen supersnart. Hej då!